Jag ska beräkna det här då på räknedosan så jag skriver 2,97 subtraherat med ett negativt tal. Så jag gör parentes och skriver det här minustecknet minus, minus 1,68. Och då får jag det här till ett positivt tal. Och det stämmer ju minus minus det blir plus här. Och de där två tillsammans blir 4,65.